Nu är vi tillbaka till det ursprungliga kalkylbladet och nu ska vi räkna. Nu vill vi till exempel få reda på andelen pojkar och flickor. Och då börjar vi med att sätta in en funktion nedanför hela tabellen. Och här väljer jag att skriva countif och range område, då väljer jag från vilket område vi ska räkna. Och vad är det vi ska räkna? Jo, vi räknar hur många gånger bokstaven F eller flickor visas här. Och det var 10 stycken. Vill du nu ha ett sammandrag så väljer jag ett tomt blad. Och så kan vi till exempel räkna ihop hur många hör till luthersk evangeliska samfundet. Så jag skriver är lika med. Så väljer jag kalkylbladet för 3b. Och så har vi 14. Så säger jag funktionen här. Så skriver jag plus. Så går jag till årskurs 3a. Söker samma siffra där. Och väljer enter. Och nu får jag på ett skiltblad fram att 25 elever. I det här fallet nu bara från 3a och 3b. Men lika bra kunde jag ha alla elever och den här siffran vore uppdaterad hela tiden. På samma sammandragsblad kunde jag också sätta de olika dieterna. Vill jag veta hur många elever är berättigade till skolskjuts gör jag på samma sätt. Och här skriver jag i det här fallet Table 2, eftersom området heter Table 2. Och inom hagar väljer jag skolväg, semikolon och inom citat större än 5 och parentesen slut. Och så här har jag siffran 8 elever har längre skolväg än 5 kilometer. På samma sätt kan jag här räkna ihop på sammandragssidan hur många elever som sammanlagt har rätt till skolskjuts.